Halloj! Och eh, välkomna till ett nytt avsnitt av Inget om allt. Ja. Och det har med oss Gustav. Han... Han har varit med tidigare. Det är kanske inte så många vet för att folk kollar inte på allting. <laughs> <laughs> det är inget allt om allt och de flesta kolla på inget. <laughs> <laughs> men, men, men sist ja. vi pratade på live <laughs> ja. så var det om AI. Det var det. Men... Sen dess har du börjat fundera i andra vanor. <laughs> Ja. Nej, men jag, jag... Hur fan ska vi börja? Du la ut en bloggpost och ja. dela på Facebook och så ja. här för ja. ett par veckor sedan. Ja. Berätta om den. Vad handlade den om? Okej. Okay. Har du läst den? Jag har läst den. Ted. Läste den till ja, jag och jag. med en extra gång idag för att vara lite kort. up. Lite kåt? Ja, <laughs> fan att det är En bra bloggpost är det. Det, det är en bra bloggpost. Och väldigt lustig också. Ja. Jag gillar att man, man, man hinner inte ett stycke utan att bli kåt off gard. Ah, det, var, det var lustigt. Jag, Jag fattar det. Man blir kåt off gard på mina <laughs> Just när man tror att det ska komma en, en bra resolution så istället kommer det ett dåligt skämt. Liksom. Yeah. Yes. Ja. <laughs> yeah. yeah. Nej, men på... På temat kåt då så var det ganska <laughs> hårt fall in i skrivandet. <laughs> Nej, förlåt. Det fall. Um, ja, det den handlar om... Eh, poängen, det vet du säkert. Då. Eller Det finns ju två poänger. Det finns ju en subtil poäng och så finns det en riktig poäng. Oj! Nej, så häftigt är det inte. Den riktiga poängen som jag liksom gör där i är att eh, Sverige och hela världen, men jag har lite Sverige-tankar, eh, är ju sekulariserat som fan, nästan yeah. mest på jorden. Yeah. Och eh, vi har varit religiösa i många år. Det har varit kontinuerligt dessutom. En religion har övergått i en annan. Liksom, över lång tid. Och Nu så var ju senast var vi ordentliga protestanter. Då. Och Det är så pass nära i tiden att det ändå var viktigt kanske för våra mor och farföräldrar. Lite beroende på var de var och vilket jobb yeah. de hade. Och sånt där. Yeah. Nu är det helt gonners. Eh, och jag vågar göra lite kopplingar då till problem med... med ja, du vet, ungdomar i syfteslösa. De mm. känner poänglösa vardagar. Sånt, sånt som religion typiskt sett fyller. De, alltså det löser de problemen. Löser. Men vi, vi, vi slänger bort det direkt för ja, jag är klart jag kan hitta på en massa lögner och uppehålla mig med. I är ju känslan man har. Mm. Det, jag kan bluffa ihop lite syfte om jag vill, men så är det poänglöst ändå. Det krävs ett, ett lager av ignorans nästan för att kunna dra nytta av det. Ah, ah. Och jag tror att det är kalasfel. Jag tror att det är fel tolkning. Jag tror att det är helt fel modell för att utvärdera om det här fungerar eller inte. Och då så försöker jag göra den poängen här, i den här bloggen. Jag försöker inte göra en riktig poäng hela vägen i hamn. Jag börjar väldigt försiktigt här. Det, det jag säger egentligen i den här posten är ju mer eller mindre... Vad är sannolikheten att det var jätteviktigt på hela jorden, på jättemånga platser, oavsett var du var i flera tusen år och nu slutar det var viktigt för att vi har TikTok liksom. Det, det är låg risk. Det är låg risk. Ja, yeah. ja. Yeah. Och det, det är hela poängen. Då. Och sen så, den lilla smygpoängen är ju det jag, det jag vill göra, det jag kommer göra på den här bloggen. är att introducera artistisk spiritualitet liksom till folk. Mm -hmm. på, ett, på ett icke skittråkigt sätt. Det jag, vill, jag vill kunna få tag i dem som inte bryr sig och därför är det så mycket humor. Ja, okej. Ja, ja. Så det är min långa plan. Har du konkreta... Har, har du pejvat en konkret väg för att få artister att, att haka på religion? Lite grann. Jag, jag har gått en stig, har jag. Och så kan man väl hälla grus på den. Jag kommer inte, det kommer inte bli en motorväg, det kommer inte. Ja, okej. Okay. För, för det finns en, en del i, i ditt blogginlägg där du skriver varför skulle man behöva en saga? Eller folk tänker säkert då att varför skulle man behöva en saga? Man kan bara bestämma sig ja. hårt för att jag ska bli bättre. Ja. Och så om man bestämmer sig hårt nog så blir man bättre. Och, så, mm. och, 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 och liksom... Jag resonerar lite med den tanken som du mm. tar upp som ett dåligt sätt att tänka. <laughs> och, och, och jag förstår ju den fallgropen. Och du tar ja. exemplen här med liksom... Jag ska sluta äta godis, ja. men så gör man ändå inte det. Yeah. Eh, om inte Gud säger till dig att godis är dåligt. Liksom. Yeah. <laughs> eh, men en sak som jag funderar på här är att om, om du för, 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 objektivt sett så är ju det vetenskapliga sant. I mean, give me this! <laughs> De fysiska lagarna funkar på riktigt. Ja, yeah. ja. Yeah. Det, det är inte bara någonting som funkar i vårt samhälle, utan det är något som funkar globalt, eh, universalt. Ja. Eh, så om skapelseberättelsen mm. har ersatts med saker som går att bevisa, mm. om eh, förklaringen till eh, varför människor blev till, ja. eh, och så här. Ja. Och, och, om hela den här historiska berättelsen ja. ersatts, så de här sagornas det, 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 det går inte längre, Och om, om man tänker kritiskt, så går det inte längre att tro på sagorna som leder fram till vårt samhälle. ja just det ja. Ja. Och vi behöver ändå sagor, jag håller med dig om att vi behöver sagor. Ja. Eh, för för, för, för äh, in, inte minst sammanhållningen i samhället. Alltså, det, det här vill jag gå in på djupare sen då. Ja. Men, men det, eh, hur, hur får man folk att luras tro på en saga som de vet är falsk? Ja. ja, alltså det är ju det oändliga problemet då att de som skriver religionerna inte tror på dem. Men mm. efter ett långt tag så är de som läser det gör det. Och det, det farliga här, det, det här är motsättningen här är påhittad. Det finns inte... Den här motsättningen som du föreställer dig nu, där man, där man vill ångvälta över det dåliga med religion. Den, f, den finns inte riktigt i, i grunden, så att säga. Och det jag menar, för att vara tydlig, är Bibeln var inte för dem som skrev den så mycket ett historiskt dokument. Det stod, mm. Saker står inte angivna i Bibeln på det viset som de hade gjort eh, om du skrev en historiebok right. för 2000 år sedan. Right. Det, när det står... Det viktiga med, med skapelseberättelsen som du tog då istället för Big Bang, det är inte att det var så det gick till när det hände, hur man själv skulle återskapa det. Det, det är bara magiska tal, det är eh, sju dagar det händer på. Det, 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 saker tas upp i ordningen de är viktiga. De, de tas upp för att illustrera hur världen eh, är uppbyggd, vad Gud bryr sig om. Den sortens saker. Mm. Så, och sen så, sen så tolkas det som ett historiskt dokument, eller, nej, en historiebok snarare. Ett historiskt dokument är det förstås. En historiebok. Mycket senare. Och så säger någon... Mm. Nej, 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 det är faktiskt inte sant. Och jag är helt övertygad om att de som skrev det här hade sagt nej. <laughs> Obviously, <det är> jävla... <laughs> vad skojar eller? Right, right. Och sen... Så när, när vi etablerar det då. Och då låter det lite som att man kanske underminerar mycket av poängen här. Att man säger ja, det är, det är en på historia men den är bra. Men jag skulle vilja göra ett litet, litet case för att den är mer än bra. Det, det finns ju en syn på sanning eh, som är... Det här med att, du sa att vetenskap är sant. Eh, och så, så såg jag lite skeptisk ut. Jag är förstås inte skeptisk till det. Eh, men eh, den här... Du, eh, du vet att det du uppfattar med dina sinnen just nu, Alla fem eller sex om du är riktig galning, eh, inte stämmer så bra. Du vet ja. att du ser inte alla färger. Du ser ganska dåligt. Yeah. Uh, du hör, det är många frekvenser du inte hör. Du slipper se en massa rymdbrus. Alltså, vi filtrerar filtrerade för att plocka upp sånt som är viktigt för överlevnad. Just det. Uh, och då finns det en, en ganska populär take på en lite darwinistisk take på vad som är sant. Och det, det som är sant är saker som du tror som får dig att överleva bättre. Ja. Yeah. Och, och där... Okej, okay. let's, let's go. Uh. Och där är vi då i liksom i... De här religiösa historierna får oss att överleva bättre än utan dem. Alltså är de precis lika sanna som min tanke att... Sanna då, som min tanke att... Eh, om jag kastar upp min sko på det där taket så kommer det inte falla igenom utan landa på. Mm, det är liksom... Mm, ja, okej. Okay. De skulle ha samma sanningsgrad då bara förstås att det är mycket lurigare med sådana här historier för de är mycket mer abstrakta och mycket mer testade. Är min poäng där. Ja, jo, det, det, det är ju en bra poäng. Ja, det slår lite slint i huvudet på mig när, när ordet sanning används på det sättet. Ja. Men och det lättaste sättet, för att jag det, det lättaste sättet att kontextualisera det är ju... Tänk på vetenskaplig sanning från alkemi till nu. Ja. Teori efter teori bara flippas på huvudet och så tänker man vissa saker som typ fysikalisk mekanik. Som, som egentligen bara har varit ett ämne som var 300 när, när man Newton? 1700-talet det var inte yeah. Något sånt. Det är också en ganska ny grej. Som sen på många sätt av Einstein blev kalasflippat. Mycket visade sig inte stämma alls, eller inte, inte alls, utan bara vara en, en otillräcklig modell. Ja. Liksom. Mm, yeah. Så igen så föll Newtons sanningar då bara i kategorin Sant nog att hjälpa oss överleva, liksom. Sant nog funkar bättre. Och, och jag, jag vill göra caset då att de här religiösa historierna, som nästan alltid är såna historier, är, de förtjänar samma status liksom. Men right. så kan, detaljerna kan skrivas om Så... Ja, men... Du, du, du är alltså inne på att eh, man kan ha de här historierna för sig utan att tro på dem, men de ger ändå betydelse för hur man lever i sin vardag. Nästan. Det där är ju en, den väldigt bokstavliga tolkningen. Jag menar att så... så ta Bibeln då, det är ju absolut inte min favorit, men den funkar bra. Den har massa grundsanningar i sig som uttrycks genom historier. Och de här historierna är egentligen bara det mediumet med vilket de riktiga sanningarna överförs. Så du kan egentligen stryka dem, hitta samma sanning. Det blir en helt ny historia som, som Ja, ja, ja. är då oigenkännbar, men den verkar, alltså... I en barnsaga är sens moralen mer sanningen än om det var en drake eller en elefant ja, ja, ja. som genomled, vad det nu var för... Ja. Just det. Och du skrev också i, i bloggen om, om liksom hur de här grundstenarna är mer eller mindre de samma i varje religion som uppstått. Ja. Så det är någonting som som människan ger sig själv. Det, det kommer inifrån. Yeah, yeah. Och, för, för Uppenbart så var inte aztekerna inspirerade av grekerna, mm, eller tvärtom. Ja, de pratade aldrig med varandra. Yeah. Men deras religioner innehåller, innehåller samma aspekter, det. bara att de tar uttryck i olika namn på gudar. Och yeah, så. Yeah, precis. Yeah. Uh, så de här... Det finns ju de här uh, kärn, kärnan i religion. Låt mig kasta ut en vild en, en take här då, okay, okay. Som, som tar sönder hela ditt argument, om det stämmer. <laughs> Okej! Okay. Get ready to be destroyed by facts and logic! <laughs> men, nej, in, ja, men visst. Men, men om de här är ja. så prominenta i människan yeah. så kommer vi inte undan dem. Vi kan kalla oss sekulära, mm. men vi kommer aldrig bli sekulära. Mm. Och om, det inte uttryck, om, om vi inte kallar det Gud, yeah. så tar det sig i form på något annat sätt. Yeah. Och eh, saker som individualism blir yeah. religiöst. Yeah. Yeah. Eh, och, och individualism, all, alla, alla västerlänningar tror på individualism. Yeah. All, alla har fattat att de är ju en enskild individ som har rättigheter och ska yeah. bygga karriär och så här. Yeah. Yeah. Också bara en lögn. Yeah. Okej, okay. ja, jag förstår. Yeah. Så, så vi kommer inte undan religion, det, mm. det, det, det är en tanke. Jag vet inte om jag tror på den här tanken mm. ens. Men, men, men om det är ingrävt i, i oss själva så att vi uh, hopplöst kommer uppfinna nya religioner. Yeah. Finns det antingen en risk med att, att vara religiös utan att veta om det överhuvudtaget? Yeah. Eller löser det problemet genom att folk har aldrig vetat om att de är religiösa? Ja, oh, shit. Bra tanke. Yeah. Det är sjukt. Den är, svår, den är svår att tackla, så jag, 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 börjar på, jag börjar på det mest självklara stället. Det finns det är de här sanningarna som jag tycker ofta presenteras bra i religion. Mm. Det, finns, det finns bärare av olika kvalitet. Okay. De, de här sanningarna kan presenteras ja, olika, okay. olika yeah. bra och det, det får man vara noga med. Och det, det kommer alltid finnas... Vi har inte så bra koll på de här sanningarna. Newton känner inte till kvarkar eller kvantdynamik. Yeah. Eller sådana saker som egentligen påverkar det han räknar på. Ja, inte, inte, men du förstår. Så, så han hade inte koll på det, men han kunde ju ändå göra grova uppskattningar. Mm. Där är vi. Vi har, aldrig, vi har aldrig kunnat peta på en grundsanning, för det kräver så mycket empiri på, på samhällelig skala att det, det går bara inte. Mm -hmm. Du är yeah. menar. Så det finns, det finns olika kvaliteter på de här bärarna. Och dessutom så finns det ju saker som ingår i människans natur som obenhörligen kommer komma fram som inte bär med sig så mycket mer. Säg, säg den människa som har levt på denna jord utan att dra en handtralla, liksom. Det, det finns det inte. En liten ronk sig in. Oavsett nästan. Annars är det någon, någon enskild sån munk som lever i celibat. Liksom. Ja, ja. Väldigt naturligt. Man kommer inte undan det. Jag skulle inte säga att det är extremt viktigt för mänskligheten. Det skulle jag inte. Uh, så... så det, man, man ska inte, jag, jag gör inte på något sätt poängen att om det händer överallt så är det bra. Men jag säger att det ökar sannolikheten väldigt mycket för att det är av vikt på något vis. Då. Yeah. Uh, och, och sen så för de här sanningarna också, som kan föras vidare på olika sätt, de, de konstrueras också av människor. I en särskild kontext, i en särskild plats i historien, särskild plats i någon hierarki i samhället och så vidare. De kan ha fel. De kan vara dåliga. De kan missa poängen helt. Det finns bättre och sämre religioner, absolut. Jag, tyck, det, jag vill inte heller råka göra poängen att alla religioner är lika bra och lika mycket värda. Mm. Det är de inte. De bra är bra. Och de dåliga suger. Ja, jo men visst. Men de som utövas i stor grad nu, mm. de är tillräckligt bra för att ha hållit sitt folk under ja, sig? Ja, jag skulle säga att det finns ju vissa stora religioner då som rullar på som stora stenar, av vilka det faller av det dåliga kontinuerligt. Så att det dåliga kan finnas väldigt länge utan att det egentligen föder något gott självt. Mm -hmm. IS mm, yeah. är ju då en extrem version, de, eller de föds ju av en extrem version av islam. Yeah, där islam yeah. lever på, på ett ganska stabilt sätt. Yeah. Men IS kanske inte gör det. Och de föds snarare av... Ext vad heter det när man blir extremiserad? Vad fan heter det? Radikaliserad. Radikaliserade muslimer som matar där. Men det är liksom inte födelseorten. Nej. Uh, så, så... Man får, man, det, är, det är sjukt noga att göra de här distinktionerna. Liksom. Du, du skulle aldrig hitta en, vad heter de, jainist? Heter de så? De, är, de är pacifister i alla fall. Du skulle okay. aldrig hitta en extrem eh, religiös pacifist som också blir självmordsbombare. Det finns Nej. inte. Nej, visst. Men att hitta en självmordsbombare som är muslim går ganska fort. – ja. – Det går Just nästan it. direkt varje gång. <laughs> så det finns definitivt bättre och sämre. Liksom. – eh, Ja. Men vad jag menar var typ att eh, re, re, om religionens uppgift är att hålla ett samhälle igång, ja. så per definition, de som fortfarande finns kvar ja. har gjort det ganska bra. – Ja, men eller jag vill bara, förutom då att vissa av de som finns kvar finns kvar som en konstant bieffekt av något annat mm. snarare ja, än ja, så att de upprätthåller sig själva. – Just det. Yeah. Eh. Ah, ja, Så det finns god anledning att vara kritisk och dessutom, vi sitter ju i en privilegierad position idag då, som sekulärt samhälle, att vi kan vara extremt kritiska. Ja, yeah, eh, yeah. det, det som i bloggposten heter en stöveltvätt, liksom, för att man inte vill med in i farstun. Vi har, vi har råd att vara försiktiga och långsamma. Och, och borde vara det också. Och, och med kritiska ögon utvärdera vilka historier vi väljer att, att ta in och inte. Mm. Mm. Och Mm. Så det här blev en bra segway då, för i den stöveltvätt eh, kapitlet, yeah. eller stycket, yeah. så är, är det lite lustigt för du har gått igenom så här, ja det finns massa dåliga saker med religion, men det finns också bra saker. En av de här bra sakerna som jag gillar väldigt mycket, ja. det är offer. Ja, det, ja. Och jag var inte beredd för att offer skulle vara en av de bra sakerna. <laughs> Men det la ganska bra, ja. med, med kopplingar till Japan och liknande. Ja. Så sen kan jag Ska jag göra det nu? Ja, Okej. Okay. Om du inte vill berätta något mer om vad, vad vi var inne på, för detta blir Nej. ett helt nytt. Ja, men det är en bra. En det, vi håller lite pace. det är tråkigt att lyssna på ändå. Så, så poängen här, det roliga med offer, är ju, det är ju som jag sa, det är den till synes skogstokigaste av alla religiösa sedvänjor <laughs> som ändå är ganska vanlig. Så så jag ger exemplet, var skörden dålig år? Prova att knuffa ner en get för ett stup. Jaha, <laughs> det funkar inte! En till kanske? Alltså, det, det, finns inte. <laughs> ja. det är lätt att missa, missa poängen lite om man går för djupt in i det. Men alla offergåvor är, Det ta mig fan i varenda religion. Det miss. Det dyker upp överallt. Och det är ju en sån kontraintuitiv grej. Göra sig mm. av med grejer för ingen på er skull. Och, och man ska inte lura dig sig att alla som någonsin har gjort det är puckorna. Utan det, det finns... Andra delar av detta som är viktigt, så som man kanske inte hittar i att alla människor drar en ronk. <laughs> det, det tycks vara lite mer här. <clears throat> Och Long story short, min, min tanke är att ett, en offergåva det, det är en bön med plot -armor, liksom. Ja, just det. Ja, ja. Du ger alltid offergåvan för någonting. Du vill alltid, du vill alltid någonting med den. Yeah, yeah, yeah. Och du visar bara din, din hängivelse. Vad heter det? Dedication? Skitsamma. Yeah. Ja till vi, vi, vad det än är det handlar om. Då. Så den lätta versionen som är lite lättare att begripa än att man skulle offra djur och så är exemplet jag tar upp med japanerna som är så vilda då i att de är världens mest ateistiska land och ett av de mest troende. Samtidigt mm. samma människor svarar svarar “jajamän” på, på båda de frågorna. Och för oss är det vad, “vad fan menar ni?”, men för dem är det ganska naturligt. Då. Um, så då är det är vanligt att man ja, säger du är på väg till jobbet och sen så ställer du dig vid en sån här toriport. En helgedom. Ja, de här klassiska två stolpar med en bom över ja, som precis. man ser i alla japanska filmer. Exakt den är det jag menar. Ja. Och så finns det ofta lite andra i anslutning till det. Och så tänker du på vad du ska tänka på. Vilken bön du än vill be. Lättare lätta exemplet är, jag, vill, jag tog upp exemplet, jag vill, jag vill ha en Ferrari. Mm. Det är verkligen detta jag vill. Jag tänker på det varje dag. Det är det här jag vill. Jag ber gudarna om hjälp. Jag behöver tjäna mer pengar, jag behöver ha en Ferrari. Så lägger du en slant. Fem kronor liksom. Och det du har gjort då. Det är, det är, det är väldigt svårt att få ens undermedvetna, ens tänkande, kännande medvetna och ens känslor att stå i linje. De gör ju aldrig det. Det är ju ta mig fan om möjligt. Det är oerhört sällan de gör det. Mm. Så då använder du det tänkande du. För att ge det undermedvetna du en liten knuff. Och därmed också lite känslorna. Då. Um. Så det som händer är ju att du, du nu har byggt in motivationen lite längre in än bara, än bara det som känns som den logiska nivån. Det, det finns en viss känsla till också. Och När du slår dig ner vid datorn och tänker, alltså, på jobbet då, säger Och så, nej, nu tröttnar jag. Nu ska jag gå och spela lite schack. Så minns du från morgonen? Jag bad ju faktiskt min bön. Jag gav ju tid till det. Jag la dessutom en peng. Ska jag nu göra ingenting? N nej. Det Nej, right, jag fortsätter. Right. Jag, vill, jag vet vad jag vill. Jag vill ha min löneförhöjning, jag vill ha min Ferrari och sånt där. Och, och, så jag kallar det för att ko koka soppa på ett mynt. För du ger myntet och tänker att guden ska göra allting, men du måste göra lite hela tiden för att lösa det och till sist så är det bara du som gör det. Ja. Yeah. Uh, det är poängen med att förgå. Och är, är det så då att japanerna lyckas med detta i, med vetskapen att det inte finns en gud och att det är poänglöst? Det som är jobbigt är att man någonstans måste... Man får inte ställa för mycket frågor. Nej, nej alltså, jag, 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 jag hör ju mig själv att jag, jag låter så här jobbigt här. <laughs> uh, och, och Det är kanske inte det som är min poäng. Men, men Min poäng är kanske att uh, folk som lyssnar på detta mm. tänker liksom... Vad fan, jag okay, var, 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 Varför ska jag...? Och offra saker. Jag kan bara lägga yeah. den tiden på att göra jobbet. Ja. Yeah, yeah. Anledningen till att du gör detta och anledningen till att det funkar är att det här logiska skiktet man har ovanpå allting. Alla beslut, fattar, allt det som känns som att du, du tänker och bas, fattar objektiva beslut baserat mm. på objektiv data från världen. Från vi, vi vet redan att det är inkomplett. Vi vet redan att det, är, det är till och med är ganska dåligt. Du ser inte allt du kan se, du hör inte allt. Vi har, vi har bevisat gott om saker som vi bara inte har någon koll på. Ja, ja, ja. Och det är det vi har lyckats bevisa. För Det finns ju en oändlig möjlighet av saker vi inte har koll på. Så, så, så man ska inte vara alldeles för pigg för att lita på det här objektiva lagret mer än för sånt där vi vet att det funkar. Jag, jag vet att det funkar att om jag, om jag ställer mig framför någon som springer och de springer på mig kommer det göra ont. Det är fint. jag vet det. Jag kan, jag kan ha den sanningen med mig. Jag behöver inte liksom ifrågasätta den. Men jag behöver heller inte bjuda in den här känslan av, av logiska resonemang där de inte riktigt behövs heller. Mm, mm. Det, jag, jag har nu provat att slå i en spik med en hammare. Det funkar bra. Jag tänker inte då fortsätta att bre min macka med samma hammare för att jag vet att den funkar bra. Nej, nej. nej. Uh, uh, men djävulens advokat skulle ju här sagt, och det gör jag, mm. uh, det, det logiska lagret räcker för att veta att den slanten jag lägger vid den här bommen mm. inte hjälper mig. Och, och hur kommer man undan från det tankesättet? För, för det, Den hjälper ju. Det, yeah. det, det är det som är det sjuka paradoxen här. Yeah. Att Du gör någonting som, som eh, på ytan inte har någon poäng. Yeah. Men du behöver göra det för att lura dig själv att göra någonting som du vet... Ja. Du, du, du får bara vara noga med att liksom, verkligen tro på att du... Om, om, jag, om jag ger den här offergåvan nu så kommer jag själv göra bättre ifrån mig. Ja. Yeah. Ja, dem, men, ja. men samtidigt känns det som att när man väl har erkänt det för sig, så direkt förlorar offerritualen sitt syfte igen. Ja. Så det är ju detta med att västerlandet mm -hmm. har blivit för logiskt för sitt eget bästa och ja. vi, måste, vi måste backa ett steg. Jag kanske inte backa ett steg lika mycket som, som bara slipa till det här verktyget lite granna. Det är ju uppenbarligen väldigt, väldigt bra. Får jag välja någonstans i världen jag vill bo så vill jag bo i väst, tack. Ja, ja. <laughs> väldigt gärna. Man ska ju inte låta som att eh, ja, vi är för logiska och det är det här, i det här, vet, esoteriska, obehagligt spirituella, alla sanningar finns. Nej, <laughs> det är främst, knäpp <laughs> främst knäppisar som bor där, absolut. liksom. Men eh, det finns ju så många tillfällen. Du har ju redan, du har redan svarat på det åt mig nu. Du gjorde ju en jättebra poäng. Eh, och det är ju det här att, att Även om det känns dumt i stunden så vet man att det funkar i längden. Mm. Det finns ju så otroligt många tillfällen där man har gjort någonting i stunden som man känner, det här är rätt. Man gör det på princip, man gör det på, på vetskapen, man fattar ett litet korrekt beslut och så går det åt helvete ändå. Och man debatterar med någon väldigt vanligt. Oh, yeah. Varje enskild grej man gör, logiskt, rak, korrekt, kalasfel. Ja, du och jag skulle kunna slå oss ner, vi kan nog med matte... Eller du har sett sådana här klipp på YouTube där man utan att göra no något logiskt fel någonstans kan bevisa att ett är lika med noll. liksom. Mm, ja, det vet jag inte, men ja... Det är en serie med roliga pussel på YouTube. <laughs> där, där man gömmer något logikfel någonstans på vägen. Ja, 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 så just. även i ett sådant renodlat logiskt sammanhang som, sammanhang som matte så kan du till synes utan att göra ett enda fel någonstans på vägen hamna i skit. Skitsvar, till sist. Mm, mm. Um, och då när vi lämnar den domänen av stenhårda, raka linjer som matte, liksom, ut i, i, i verkligheten där du har ett liv med hopp och drömmar och önskningar och, och kärlek och förluster och sånt där, och försöker applicera samma modell som ändå sög till att börja med. Den är ganska bra där. Liksom. Det kommer gå dåligt. Det kommer inte funka. Det, det är bara djupt andetag och inse att, nej. Jag använder det här där jag märker att det funkar och där jag märker att det inte funkar. Så släpper jag det och, och får istället bara ge mig hädan till sånt som jag känner, känns konstigt men som jag vet funkar bättre. – Mm. -hmm. – Jag menar, de, de slänger mynt i Japan och här skulle samma sak heta Önskebrunn. Och det är inte inspiration taget någonstans ifrån. Det här är en grej som funkar. – Just det. Yeah. – Ja. Och då får man bara... If it works, it works, liksom. – jo visst Sen, det man tycker illa om, det är ju det som är dogman istället. Det är ju när man istället för den här behagligt lättsamma inställningen till allting, där, där man bara accepterar det som funkar och undviker det som inte funkar, låser fast sig i eh, texter och, och förståelse för hur saker ska funka baserat på vad någon annan har berättat och sånt där. Det som är... Eh, alltså, när, man, när man slutar ifrågasätta. Då får vi självmordsbombare och mormoner som knackar på och tjejer kastade från balkonger och vad det nu kan vara. Ja. ja. Jag, jag vet inte om detta kommer leda till en annan grej men jag, jag, jag själv mm -hmm. har ju en sån här historia som, eller liksom, som förenar mig till att jobba och så här. Och det är ju drömmen om ett Star Trek samhälle. Mm -hmm. och, och det kan... Alltså, man kanske kan ha det som sin religiösa berättelse, det förlovade landet. Men... Okej, okay, så då tar vi den här då. Mm -hmm. Om jag har den, det är jättebra för mig, då vill jag sitta och bli duktig kodare så att jag kan hjälpa till med någon rymdraket och så, mm. så här, liksom. mm. och så fyller jag mitt eget liv även mm. om jag tror att jag gör det för någon framtida uh, galaktisk civilisation. Liksom. Mm. Mm. Men det är också en poäng med att en majoritet av alla i ett samhälle har samma berättelse. Yeah. För människan är egentligen bara utvecklad för att vara polare med ungefär 150 pers. Just det. Yeah. Yeah. Och hur blir man då polare med ett land, eller en stad, eller en planet? Yeah. Jo, man får för sig att de andra... Att, att det finns någon gud någonstans som, som liksom är kompis med två stammar. Just yeah. Och då kan yeah. de två stammarna samarbeta utan att egentligen känna varandra. Yeah. Och det är basically... alltså. Det är därför vi har stora religioner om man skulle se på dem ur ett darwinskt perspektiv. Ja. Att, och, om du har tre, eh, tre stycken stammar som tror på en gud och mm. så en fjärde som tror på en annan gud, mm. då kan de tre lätt äta upp den fjärde stammen. Ja, ja. Eh, och så får du stora religioner på det och så mm. kan du bygga ett enormt samhälle som romerska imperiet eller yeah, yeah. liknande. Liksom. Yeah. Eh, och ju, just nu, om man skulle säga så, så är ju den största religionen inom väst individualismen. Mm. Vilket är den som minst jobbar för den här samarbetskänslan. Yeah. Yeah. En annan ganska stor religion inom väst är ju nationalismen. Mm. Och den jobbar ju för, för samverkan, men den, den har ett dåligt rap at the moment. Liksom. <laughs> ja, den har lite kinks. Ja, ja men exakt. Yeah har ha gått åt helvete också. Yeah, så, det, yeah. eh, så hur viktigt är det att, att vi har en gemensam berättelse? Och hur får vi en gemensam berättelse nu när vi är så separerade? Jag tror... Wow, vilken jätte, jättebra fråga faktiskt. Um... Jag, jag, jag räknar inte med att du kan svara. <laughs> nej, men jag, jag hade inte ens kunnat komma på frågan. Ska jag ärligt säga. Jag tycker det är en jättebra fråga. Jag säga, det. Det är många som säger att... Sv, sv, är det, I alla fall Elon Musk säger att eh, svaret är, är det lätta steget. Att komma på rätt fråga är det svåra. <laughs> ja. ja, det finns väl en poäng i det också. Det är lite mer svårgreppat. Men eh, jag har ingen aning. Lös det själv! <laughs> det är lite mycket att be om, kan jag tycka. Ja, nej, nej, ja, så... Men framförallt så det jag rör mig med är väl snarare det som, som är bäst för individen. Jag tänker mycket på, jag tänker allt på det här hålet som finns hos många människor som jag tror är avsaknad av religion, som mm. bara inte känns som det. Hur ser man till att plåstra ihop det? För jag, jag tror också att den här organiserande effekten hos religion jag tror, jag tror inte att den är så viktig. Och jag tror inte att den är så viktig i, i, nu i informationsåldern heller, liksom. när vi har bra access till alla, alla stammar är väldigt utspridda. Right, jag, right. jag har mer gemensamt med, med andra programmeringsentusiaster runt hela jorden än vad jag har med förmodligen min egen granne. Liksom. Ja, Så, så att, jo, jo. Så att du försöker säkra någon slags, alltså det är en sån territoriell fred, tror jag. Ja, det är inte... Nej, det, jag, jag pratar inte bara ter territoriellt här. Nej. Jag pratar också globalt. Ja. För, för, för just nu har vi... Internet kan beskrivas på två sätt. Antingen är det en, ett globalt imperium ja. eller så är det en global by. Ja, just det. Aha. Och det beror lite på hur, hur överens folk på internet är. Just det. Men jag gör väl globala by-caset då. Ja. Och, och då tänker jag, och därmed så... Jag, jag tror inte att religionen behöver fylla den funktionen längre. Det, det är, religionen behöver bara mm. fylla funktionen att den funkar för dig. Den funkar kanske för dina närmsta. Just det. Och sen så ja. kan den adopteras vidare om, om den då tycks fungera. Alltså jag menar, det är klart att det, det finns ju... Det finns ju så conquest-religioner definitivt. Abrahamitiska religionerna är ju bang-on där. De är jävligt duktiga på det. och visst Ur ett darwinistiskt perspektiv funkar det bra. De kommer sprida snabbare. Men vi har också förmågan, särskilt vi som sekulärt samhälle. Vi sitter i den privilegierade sitsen att vi kan säga nej. Det låter kast. Den låter vi vara. Vi har lite mer förmåga att skilja på detta nu än vad vi hade för bara hundra år sedan. Så det som jag vill är bara det som ganska naturligt växer fram, många, så de icke-organiserade religionerna, eller de som är lite mer naturliga, då, som till exempel är Shinto i Japan då, eller såna här jag vet inte, naturreligioner i Ryssland. Liksom. Mm -hmm. De växer fram ganska naturligt. Du har, eller ja, hinduismen funkar ju så här också förutom att den har sina grundskrifter. Då. Men, ja, om man skippar dem. Du har problem i skolan. Du tillber skolguden. Men det kommer vara kanske Intelligensguden eller kunskapsguden. En, yeah. en uggla, kanske. Ja. Vad det än är som du går ut och ber till. Och sen så bara växer det fram gudar att ber till efter behov. Mm. De lite sådär kommer det att gå lite. Det. Uh, och sen så, finns det, så kan man ju föreställa sig då någon större generell så som har, hänger med dig hela tiden. Och så brukar de ju fungera. Nästan alla såna naturreligioner som är de, de mest frekvent förekommande, de mest segmenterade också, när de inte är organiserade. Mm, mm. De brukar se ut så. Det finns en stor himmelsgud eller någonting. Ja. Och sen så finns det en skogsgud och en vattengud och en ja, det, här, och det här och det här och det här. Jo, men så, så är det ju. Och det, det, det tror jag är det mest naturliga, det som kan ju mest nytta på kortast tid. Liksom. Jag själv, jag ber nu om för man använda kontanter liksom. Till vad du kallar gudar? Eller på något annat sätt? Jag håller mig på ett mer abstrakt plan än så länge. Aha. Så jag, jag har ett par saker som jag vill, som jag vet att jag vill. Och så har jag en liten önskebrunn hemma som är bara att jag bara slänger mynt på. Jag har en liten staty av en gubbe. Slänger lite mynt där på. Som du lovat att aldrig använda? Ja, jag lägger dem där och sen så måste jag göra mig av med dem på något vis. Så då blir det kanske att jag eh, antingen slänger dem, det får man inte göra, eller ger bort dem, eller ger dem till, till gärna ut ute på det nu blir. Liksom. Ah, jag har inte kommit så yeah. långt, jag har bara en stor trave på en liten... <laughs> Sådär. Yeah. Uh, och jag har börjat implementera det och jag tycker att det funkar. Och tanken, by the way, den här bloggposten. Jag har, jag har skrivit sex stycken bloggartiklar nu. Lagt ah. ut en. Yeah. Förberett dem och alla de är del av det som till sist ska bli en bok. Yeah. Och tanken är yeah, att yeah, yeah. nice. boken ska vara eh, titeln, work, min Work-in-progress-titel är DIY-Divinity. Hur man bygger en egen religion. Yeah, yeah. Börja med att plocka okay. ut vad det som yeah. tycks behövas så, och, så, och så kan du gå ut på och konstruera en egen. Och så kanske det är du och dina vänner eller du och din familj, eller någonting. någon slags nära gemenskap som kan gå med på det här. Och sen så, så får man ju då vara väldigt tydlig med att skriva in. Du vet så här man kan ha på sina kreativa verk på nätet, kan man ha CC0? Ah. Wiki, uh, common... Creative commons, ja Creative commons, ja. Så att om du ska använda det i någonting så får det inte användas i, i, i kommersiellt syfte i framtiden, men du får lov att använda det mycket det, här, det man skulle göra här skulle vara att i varje religion se till att man friskriver sig från dogma. Om man mm -hmm. någonsin börjar följa någonting slaviskt som inte funkar så bra i verkligheten, så, så se till att släppa det liksom. <laughs> Okej. Okay. Jag förstår inte riktigt vad, vad, vad det har för grej med licens att göra. Jaha, men... så, så att... För, för att om, låt oss säga då, när det, det kanske är lite konstig värld, men där, både du och jag och våra respektive familjer, och vi bor ute i skogen någonstans, och sådär. Ja, mm. vi, har, vi har våra egna små religioner, vi har dem tillsammans. Funkar rätt kul. Vi har lite, vi har lite gemensamma högtider. Hittat på... Vi, vi firar hösten genom att klä upp oss i löv som vi syr ihop till någon slags någon klädesplagg och så äter vi höstlunch tillsammans. Och någon, sån här. Mm. Nå någon slags ritual som fyller en funktion, som fyller ett syfte, som har någon av de här grundsanningarna man brukar hitta, bär med sig det. Och sen så ärver barnen det då. Och sen deras barn och barn. Och sen så vet du hur det blir med traditioner, att det här ändrar man fan inte på. Och sen så är det vissa grejer som lite där meningen med det blir suddig med åren. Men den praktiska implementationen är väldigt tydlig för den är nedskriven. Mm, mm, mm. Och då kan sanningen försvinna. Men tack right. vare den här oifrågasättbara guden, kanske då i det här fallet, så lever dogmat kvar. Man, man följer slaviskt det mm, som mm, står. Mm. Men det jag menar är att man ska alltid skriva in en sån liten CC0. Så att varje gång du kopierar det så ser du till att bli av med allt dogma också. Ha med poängen och säga ah, att det är tillåtet okay. att förändra. Ja, ja. Och sådär. Det, det är bara det som är. <laughs> Ja. Okej. Okay. Ja. Det pågår inte en tanke bakom de ögonen just nu, eller? Är det nej, det? nej det, det, på, det, snarare navigationen ut ur det här ADD-mistet. Ja. <laughs> jag, jag måste så tagit i någon ta tankegång, liksom. Vart är de? Ja. <laughs> Det ser inte ut som att man brukar titta upp i himlen som att man tänker. Men du såg mer ut som att du så letar efter en tanke överhuvudtaget. Exakt så faktiskt. Men jag, jag kan ge dig någonting då. Att hitta den här, den här sortens poänger, sortens grundsanningar liksom för människan, ut, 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 tror jag kräver religion. Men spiritualitet är ju en särskild grej, ett litet separat sidospår, mm. som nästan bara uttrycker sig genom religion. Ja, det, dyker nästan... det är väldigt ja. få spirituella artister du hittar. Och är de det så är det sådana här jävla healing-kristalltanter och du vet, såna här ja. jonlampor och ja, vansinne. <laughs> så att man ska inte plötsligt bli öppen för skit bara för att man, man ska kunna vara spirituell. Men det finns ju väldigt många sanningar om verkligheten att upptäcka som kan gå helt förbi en om man bara är upptagen i i vad man liksom lite naturligt känner i verkligt, mm. Om du förstår vad jag menar? Mm. Uh, och vanligen så är det lättaste sättet att kommunicera sådana här lite mera svårgreppade saker genom tradition. Uh, men jag vill att man ska kunna göra det som en nästan en garanterad kurs, en del av skolan, en del av något du behöver lära dig. Liksom. Uh, det är, det är lite mer hot-take kanske. Du kan tvinga in det men till exempel meditation då? Det är väldigt vanligt att, som en spirituell grej. Och det här faller utan, Meditation faller på många sätt utanför det, den andra sortens religion som jag tycker om. Den andra sortens religion handlar om att bygga rätt historier. bygga rätt historier för att förmedla mm. rätt sanningar. Uh, Just det. Där historierna inte är sanningen utan bara ett försök att förmedla den liksom. Yeah. Uh, meditation faller inte riktigt under den kategorin. Utan det, här, det, är, mer, det, är, det är lite mer empiriskt om någonting. Många misstar ju meditation för att vara någonting som liksom... Det är som, man tänker på det som en stressboll. Det dyker ah, upp någon, okay. sure. någon yeah. dam på jobbet då och, och har på sig yogakläder och lägger ut en liten matta. Och så, nu ska vi göra mindfulness allihopa. Fett, tycker hälften. <laughs> de, de somnar liksom. Och hälften ja det är så skönt att få slippa jobba en halvtimme på morgonen och det Tänker att ni är ett löv som svävar genom huvudet. Åh, vad i helvete! Och, och hantera, fan, jag bli förbannad. Och hantera mindfulness på det viset, det är... Och att det också är det vanligaste, det vanligaste sättet att använda det på. Det är, som, det är som om du skulle dyka upp i ett samhälle, säg att du aldrig varit i Finland och så kommer du till Finland och så börjar du prata med massa finnar och sen så märker du att Åh, alla här har iPhones. Käckt! Och sen så märker du efter en vecka att det enda de gör med sina iPhones är att använda dem som miniräknare. Du skulle liksom, va? Vad, ni har missat poängen helt, men det är så utbrett! Ja, ja, ja. Hur <laughs> kan allihop bara ta upp den för oss som miniräknare? Liksom. Och det är lite så det känns att bara använda mindfulness som en stressboll. Mindfulness är ju egentligen ett verktyg för att upptäcka djupt rotade sanningar om verkligheten som du inte... <laughs> Ja, ja, fan sorry. Han, är, han har bott här nu, är fan less på att höra på oss. Jag är fan less på att höra på oss också, jag förstår honom. Fucking håll käften! Ja, skitsamma. Mindfulness i alla fall tycker jag är ett sätt att upptäcka sanningen och verkligheten och inte ett sätt att... Och förstås, när man när hittar sanningar det är skönt. Knäcka ett problem, lösa saker. Man blir, man blir mindre stressad, for sure. Men det är inte det som är poängen liksom. Mm. Ja. OL-putt. Well Förlåt fjärilen. Så han. Ja, så... <laughs> nu sitter det några som, som lyssnar på det på Spotify med avstängd skärm och så där. Ja. Och undrar vad fan som just hände när vi fick panik <laughs> mitt i ett argument. Det kom en japansk fjäril och kamikazebombade oss båda <laughs> två. Ja, vi sitter alltså utomhus. Där fjärilar är. Där fjärilar är. Det är också lite synd för jag vill egentligen inte ta bort den här gömda att vi inte är i ett poddavsnitt nu, utan vi sitter ju bara här och pratar. <laughs> – <laughs> Med lysande mikrofonen på avstånd. Ja. – oh, Yeah, okay buddy. Nej, – nej, jag, jag märker ju tydligt på, på mig själv också att liksom man är ju medveten om att det är ett poddavsnitt. Liksom. Ja. Men det... Man vi komma så nära en riktig konversation som möjligt i alla fall. – Jag tycker inte det. Det är jävligt tråkigt att lyssna på när folk sitter och snackar. Det, det är bättre när de har planerat ordentligt. Eller ja, i och för sig, jag är mer Youtube-shorts än Lex Friedman. <laughs> <laughs> ja, ja. Definitivt mer Lex Friedman. <laughs> <laughs> uh, men men uh, where we are. Uh, meditation mm. är ord. ett sätt att hitta djupa sanningar. Just det. Ja. Sanningar som inte heller går att förmedla. <laughs> The kicker här, då, jag, jag kan inte berätta saker för dig om meditation. Jag, jag kan inte På använda mig. ord för att förmedla sanningarna. Fan. <laughs> och då börjar det låta lite så här... Jaja, okay, kompis, ja, ja. Okej, kompis. då går ja. du och ha dina jävla på sanningar som man inte kan berätta. Så kan jag gå och ha riktiga sanningar här borta som man kan mäta. Men, men det är verkligen sant och det är synd och skam att, att det, det blir förvanskat och att det blir till stressbollsfasoner på, som Middle Management kan köpa in till sina anställda istället för att betala dem bättre. Liksom. <laughs> <laughs> ja Okej. Okay. Spännande take. Mm. Men, men, kanske det kan vara värdefullt med ett exempel? Jag vet inte. Varsågod. Ja, jag vill inte hijacka din podd här heller, men... Det, det är precis vad du ska göra. Okej. Okay. Så det så meditation är bra för, det är bra för jättemånga olika saker, men det är ett sätt att... att, att... Om jag går in the deep end direkt här för att hålla det lite spännande. Varsågod. Och vi kör lite YouTube shorts-varianten. Yeah. Känslan du har av att du sitter där och är kal, mm. är empiriskt nästan bevisbar bluff. Det är nästan bevisbart att det är en illusion. Det är åtminstone någonting som, yeah, yeah. som du med lite introspektion kan, du, du kan lösa upp den här illusionen om du vill. Och mindfulness är ett sätt att göra det på. Så, det, det var lite flummigt kanske, men Mindfulness är ett verktyg för att, för att bryta upp en samling illusioner du har kring verkligheten, mer eller mindre. – Just det. Uh, – Och den, den viktigaste illusionen, det, det yttrar sig ju på må så många sätt, men den viktigaste kärnillusionen är att jag är ett, ett jag yeah. som tänker. Yeah. och som, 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 som tänker tankar och som rör min kropp och så vidare. – Ja, för det är en jävligt bra illusion. Eller så här, den, den är väldigt... Väldigt trovärdig. Det är ju det. Och när man bara säger så här, när man pratar om det, när man håller sig kvar på den här logiska nivån, ja, ja. så är det skitsnack. <laughs> det, är, det är bara det, det, är av, det går att avfärda med att nej”. Mm, jag får senaste tre, fyra åren fått inse att det är ganska lätt att logiskt bevisa att man inte finns också. Okej. Okay. Men det, det, jag, jag vet inte om det är oh. samma sak som... It hit me! Som... Vi, vi börjar så här. Mm. TCUs uh, skepp? Känner inte till? Om du har ett skepp och så oh. delar går sönder? Oh, så du ersätter dem? Oh. Ers er er alltså, ja. när, när du har ersatt alla delar yeah. är det fortfarande samma skepp? Just det. Yeah. Yeah. Människor är sådana. Ja. Okej, så antingen är vi en kropp. Mm. Nej, våra celler ersätts flera gånger under vår li livstid, mm. så att du aldrig har samma celler. Yeah, du, yeah. Det är flera gånger du har helt nya uppsättningar och celler. Så vi är uppenbarligen inte en kropp. Yeah. Då är vi våra tankar mm. och minnen. Mm. Men de ersätts också. Vi mm. har olika åsikter genom livet. Yeah. Förmodligen så pass att du i flera punkter i livet har helt nya uppsättningar och åsikter. Yeah, yeah. Så vi är inte det heller. Nej. Vad är vi då kvar? Yeah. Och vi, vi kan ta det ännu djupare. Ja. Det räcker att du gör en modifikation på dig själv, så är du en ny person. Mm. Och varje, varje instans av tid ja. så är du bara... Liksom, just då momentärt ja. så är du en samling av minnen och åsikter. Ja. Men den kommer inte finnas nästa instans av tid. Nej, nej, så. Yeah. Så, så, om, om man vill bryta ner det i universums pixlar så är det väl eh, planktider. Just det. För varje planktid så dör du. Yeah. Eh, och, och då finns det ingenting kvar. Och, och det enda som gör att jag tror att jag är jag är för att just, just nu så har jag minnen som försöker övertyga mig om det. Ja, det. Yeah. Yeah, definitivt. Men... Det här är ju lätt att sitta och med, med penna och papper och ja, men så, så är det ju om man ja. ger sig fan på att vara liksom, fysiskt korrekt. Ja. Ja. Men det tar ju inte bort min känsla av att vara jag. Ja. Så därför tror jag att det skiljer sig från meditation. Ja. För, för, för när man når det här sändstadiet, stadiet vad ni nu kallar det... <laughs> ni också! Ja. Ja. Era jävla... Ja, ja. <laughs> uh, så, så, så är det inte bara en fysisk övertygelse om att man inte finns, utan också en mental övertygelse om att man inte finns? Ja, eller, ja, ja. det är nära. nära. Okej. Okay. Du behöver bara ta bort det, det mentala. Ja, det, är ja, liksom, ja. Det, är inte, det är inte genom tankar heller och sånt där. <laughs> Nej, för, för, för det funkar ju inte då. Så, så fort det är mentalt så sitter det ju något jävla ego där ja, och tänker. Ja, liksom. ja, precis. Jag, försöker, jag försöker ofta komma på olika sätt att speedrunna den här förklaringen för att, inte, för att ingen ska tappa intresse. För det, mm -hmm. det är det värsta. Så fort man börjar diskutera sådana här saker det är, det är inte kul att lyssna på. Liksom. Så jag har några texter hur man kan speedrunna den här förklaringen. Då. Okay. Och den första är den här känslan du har av att vara ett själv, ett jag, ett ego. Den, den känns så självklar och garanterad och orubblig. Uh, men den har inte alltid varit sann. Barn vet inte att de är ett jag. Right. Barn har bara input, ser saker, känner saker, luktar, hör saker. Och sen så fattar, fattar den beslut navigerar världen som den tar in. Mm. Den, är aldrig, den känner aldrig “nu gör jag det här. Den här”. De här självrefererande tankarna dyker liksom inte upp. Och det här, det här vet vi då genom att vi kan visa dem sig själva i en spegel. De kopplar inte det. De kan, de kan missförstå hur stora de är eller vad de klarar av att göra. De, de förstår inte sin roll i en grupp. De målar människor som huvudfotingar. De, de, de inser inte att de och det de ser är samma sak. Men, men för oss som är så extremt sociala varelser så det här är bara en häftig eh, evolutionär funktion för att vi ska fungera bra som så otroligt sociala djur. Mm -hmm. Vi, vi ja, måste ja. vara konstant medvetna om vår plats i en bredare kontext. Vi, ja, ja. vi, vi zoomar ut bakom våra huvuden liksom och, och, och ser hur vi beter oss. oss. Och det, här, det, är också, det är också källan till, många, till att man är, mår dåligt många gånger. Om man är ledsen, om man är deprimerad, om man har det svårt. Oh, yeah, well. någonting är svårt. Det är alltid den här konstanta medvetenheten om sig själv, om yeah, sin yeah, situation. Yeah. För medvetenheten om din situation kan vara fruktansvärd. Situationen är sällan det. Det krävs... Om du bara är nu så har du aldrig ett problem, nästan. Sure? Ja, visst. Det är, av, det är en av grejerna. Och Det är en speedrun jag tycker om. Så, och jag tror att många djur inte har det här bekymret heller. Då, för att de är, ju mer sociala djur, desto mer självreferens krävs mm. för att de ska funka ordentligt. Jag har en annan grej, om du vill. Gärna! <laughs> jag vet inte Järna. om du håller på att ledsna med det här laget. Skojar <laughs> du? Okay. Jag, jag, ja. jag, bara... <laughs> okay, jag har en annan grej som jag tycker om. Som jag jobbar ganska mycket med, som handlar om äh, äh, förlusta i det här, här mindfulness-sättet. Och vi, vi kan få det här att handla om förlust av, av en, någon nära, men vi kan också få det att handla om något lite lättare. Så det tänker jag göra nu. Okay. Förlust av en mobiltelefon. <laughs> <laughs> e ett ämne du är väl bekant med. <laughs> jag är det! ja oh, fy fan, vad många filleslag det har varit. Oy, oy. Ja, i alla fall. <laughs> um, så, Sådana här mindfulness då är ett verktyg för att upptäcka att det enda som finns är nu. Det finns bara ett nu. Du är inte en person i ett nu. Du är inte en person med historia och sånt. Där. Du, är inte en person med... du är ett nu. Det finns ett nu. Det är du. Allt du är, är nuet. Mm. Du är inte det som ser i nuet. Du är inte heller det du ser i nuet. Du, du är seendet. Du är nuet. Det som krävs för att bygga ett nu. Förstår du vad jag menar? Ja, jag, jag har en fråga. Ja, kör. Ja, det, jag flummar till det lite lite. Varför? Varför det är så, eller hur man kan veta det? Eller vad? Na, na, varför är det är så? Var, varför är jag ett nu och inte en person i nuet? Det är en sån intuitiv sanning som, som finns en bit down the line som är väldigt svår att förklara. Okay. Vilket är varför man ofta måste locka med mystik för att de ska kunna börja. Ja. Mm. Mystifiera mig? Nej, men, men, jag, jag, jag släpper du... det här nu. för, för, för jag... Eller, eller vill, vill du svara? – Nej, jag vill faktiskt inte det. Jag tror att det är, jag tror att det är ett ointressant ämne. Okay. – Mycket mer ointressant än det här om Ja. Så skitsamma. Fakt det här med om du finns eller inte. Glöm det, helt och hållet. Vi kör vanligt traditionell. Här är jag. Lilla Gurra. <laughs> Sitter här och snackar skit. Men jag finns bara nu. Ja. Yeah. Och det enda som finns nu det är saker. Känner, luktar, ser, hör. Det är verkligen allt som finns. Saker som har hänt innan finns bara som jag kan dra fram dem som tankar. Just, det, just, nu. just nu. Och ja, då, ja, ja. som dessutom kan, när jag tänker de stjäla mig lite från nuet och transportera mig in i de här tankarna. Alltså, mm. jag blir, ja, men de sker också just nu. Ja. Framtiden finns inte heller. Ja. En ganska, det här är en ganska naturlig logisk insikt. Här behöver man inte bråka så mycket för det mesta. Nej, jag Även om man säger, ja men vadå, för fanns ju. Ja, på sätt och vis. Men förr, det, det enda du har är din lilla ruta Men nu, där saker byts ut kontinuerligt. Och för att förr ska finnas så måste du tänka på det just nu. Så du ja, lämnar aldrig... Ja, ja. ja. Anyways. När man har den här insikten så, kom, så, så... Det här får du stoppa mig om du tycker jag är korkad. För det här har jag, det här kommer inget, det här har jag hittat på, så jag kommer ingenstans ifrån. Aha, ja, ja. Du har varit ute och festat, säger vi. Ett exempel ja, som jag ja. känner dig nära till hans eh, Och har blivit av med din mobil. Just det. Du är ledsen. Förtvivlad, förstörd. Usch, så synd. Arg, missnöjd, fattig. <laughs> Ful. Det, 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 jag... hårt. Det, det är lugnt, Gustav. Det är lugnt. <laughs> du har en bit med problem och du har inte en mobil. Så just i den här lilla rutan om nu så har du inte en mobil. För att du ska ha förlorat en mobil så måste du tänka på gårdagen när du hade den. Du måste introducera något som inte är. Mm. För att det ska vara så krävs det att det är vårt lilla nu. Du måste ta, ta fram någonting som inte är på riktigt, som bara finns om du tänker på det. Yeah, yeah. Lägga fram det i ditt lilla huvud, minnas och bli ledsen. Du har blivit av med en mobil. Men om man klarar då att släppa allt dömande, alla minnen, allt som inte är just nu, allt som inte är existens, allt som inte är viktigt heller. Mm. Så sitter du i situationen att du inte har en mobil. Du har inte heller en Ferrari. Just det. Men av någon anledning är du mest ledsen för att du inte har en mobil. Du har inte heller ditt livs stora kärlek. Du har inte heller lösningen på alla problem. Det är så enormt stora saker som du inte har, som du inte bryr dig om. <laughs> det är ja, bara inte ett det. problem. Du, men du kan berätta en historia för dig själv, genom dina tankar och minnen, som gör att du är ledsen över att inte ha en mobil. Yeah. Varför då? Det är inte något som behövs. Du kan i nuet inse, jag skulle behöva en mobil. Och därefter fatta lite beslut som gör att du nu införskaffar en mobil. Ja. Och, och det behöver inte påverkas beslutet, av beslutet att du, du har den. Till, till och med, det är nästan garanterat så att du tyng, tyngs av vetskapen att du en gång haft en mobil som du inte har. Den kan få dig att fatta konstiga annorlunda beslut. Mm. Istället för hur mycket pengar har jag? Hur mycket pengar behöver jag? Vad vill jag ha en mobil? Spendera de pengarna. Uh, och Det är ju ett lätt exempel för en mobil. Konstigt nog, och jobbigt nog och ibland lite elakt nog så gäller det också för förluster av personer. När någon dör till exempel. Ja. Även då kan du vara förtvivlad över att ha förlorat någon. Liksom. Men det kräver att du sitter där och tar fram saker som inte finns. Du måste, du måste ja. berätta historier som inte är verklighet, utan som bara är just historier. För, för att låtsas dig själv, för från nuet, och bli ledsen igen. Mm. Just nu är till exempel inte din morsa här. Just nu hade din mor mycket väl kunnat vara död. Sure. Och yeah. Det gör det ingenting. Nej. Det påverkar dig det just... inte alls. Att jag sa de orden nu kanske känns yeah. lite, lite jobbigt. Ja, men det... Men, men innan dess så gjorde det ingenting. Så du, du klarar uppenbarligen av alldeles utmärkt yeah. att att vara just utan henne. Men om du skulle berätta historien för dig själv, att hon har dött, så blir det... Och samma sak med, med mobilen. Du har blivit av med mobilen. Du är ledsen, du är förtvivlad. Jag berättar en annan historia för dig. och vet du? Igår, du, jag såg du var så full att du inte minns. Men du gav bort mobilen till, en, till ett flyktingbarn som just var kommit från Ukraina, ah, som inte hade mobil. Ja, ja, ja. Och du hade känt... Jag skiter väl i 5000 spänn för en mobil! Ja, ja, ja. Få, vad bra! Vad bra. lycklig du hade varit! Snyggt! Så, så du kan, om, om du med historier kan manipulera hur du känner dig inför en sak, så är det, då är det inte sant. Och, och om är du med historierna, det, den enda grundsanningen som finns i stunden är att du inte har en mobil. Det är verkligen hela sanningen. Mm. På samma sätt som du inte har en Ferrari. Och det här vill du nu extrapolera till även minnen och åsikter. Ja, precis. jag förlåt. Ja, det, nu hoppar jag tillbaka i tiden, men fram igen till... till... Och var, varför vill man göra så här? Jo, för att du blir mycket bättre på att fatta bra beslut. Du blir, du blir mycket starkare, mycket mer orubblig. Så, så det jag vill, när nära och kära dör för mig, förstås kommer ju, man, man, man är ju bara människa, det kommer ju hugga till. Men så fort som möjligt, uppskatta dem, vara tacksam, släppa det. Tillbaka till nuet, finnas där för dem runt omkring mig som inte har samma förmåga, som kommer lida mycket, mycket mer. Och, och kunna vara stark, och tillgänglig, pålitlig. Och det är ju inte så... Och, och sen så det kan kännas lite, lite respektlöst kanske. Det är en ganska standardreaktion till det. Men... Den res, alltså du, du, du ger ingen respekt till den döde genom att vara ledsen och, och värdelös, oduglig, för att den har dött. Då. Varför, varför planerar du idag att vara ledsen då? Istället för att idag gå och krama om din mor en extra gång. Mm, den här sortens insikter ger den ju. Och som är ganska typiska för munkar upp i bergen också. ja och allt, det här, allt det här är liksom saker du kan ta ut från eh, mindfulness. då Ja. Eh, det är lite svamligt. det är ledsen eh, eh, för det. Svamligt är inte ordet jag satt och tänkte på, utan eh, djupt och, och så här liksom. Ja. Men jag satt lite och väntade på en resolution på hur detta också skulle vara en Youtube Short eh, Cut till eh, att man inte finns. Just det, ja. Okej, okay. ja. Och det är... Okej, okay, förlåt. Ja, um, uh, yeah. det, det är ju lite mindre applicerbart, men... Men får jag ta den? Fuck yeah! Snälla då! Om du bara finns nu? Ja så finns ju inga av de minnena i åsikterna som du inte just nu sitter och tänker på. Ja, yeah. Och. Ja. om de inte är du så... Alltså, det, det enda som finns är den här... Alltså om, om du ger dig fan på att just tänka på ditt eget medvetande, du vet när man blir så här medveten om sitt medvetande. Yeah. Det, det, det är det närmaste du kan komma dig själv och det är inte mycket att hänga i granen för det är bara en liten tanke på ditt yeah. eget medvetande. Så du är, yeah. du, du är inte mycket liksom. Ja. Yeah. Yeah. Uh, Uh, var det din take eller vad du du sökte fram handen? Nej, för att, för att du satte det. Ja. Uh, var, var det din take också? Eller vad du ville komma? Eller ja, var... äh, äh, vet du, lite jag ville komma var faktiskt bara det jag sa. Jag kom på att äh, det jag höll på att säga var inte lika värdefullt som det där om hur man hanterar förlust. Så jag tänkte att jag switchar spår lite bara. Ja, ah, snyggt. Äh, det, det var faktiskt... Ja, för det blev ett jävla bra inslag om förlust. Ja, det är bra. För Jag tänkte att det skulle vara mer nyttigt kanske om, om någon stackare sitter och lyssnar på detta. Um, men jag jag håller med dig om din take. Jag, jag skulle till och med våga säga... Det är ett av, ett av blogginläggen. Det handlar okay. om, om detta, att du inte finns. Ja, ja, ja. Men igen, maskerat, lättläst. Mycket, mycket, mycket mindre. Men det, det raka spåret dit är ju... Ta... Ta ett litet andetag. Blunda. Försök tänka på någonting som inte har med den här konversationen att göra, med den här platsen att göra. Något helt annat. Ge ge en sekund, se vad du tänker på. Ja. Yeah. Yeah. Vad tänkte du på? Jag tänkte på en stenkulle en bit bort här i Bildal. Okej! Okay. Som jag har suttit på ett par gånger. Jag har en cache där bland annat. Men det är också en väldigt fin utsikt. Kul! <laughs> cool. Okej. Okay. Och, och, och bara nu, bara för att vi har det färskt i minnet nu då. Inspektera upplevelsen av att tänka. Hur kom den här tanken fram? Satt du och gnuggade geniknölarna? Mm. Om det, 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 känns, det känns som att du tänkte fram det här på något vis. Då. Mm. Hur kändes det att tänka fram det? Var, var sitter geniknölarna som du gnuggade? Och, och ju mer man tänker den här tanken, ju mer man tänker, hur känns det att tänka? så är svaret att, att tänka känns på samma sak som att lyssna. Just det. Ja, ja, ja. Det dök bara upp. Ja. Och, och många sen, Ja, ja, det dök upp. Men jag tänkte det ju. Det krävdes ju ansträngning. Men det man gör när man tänker, det som det, det du gör, det som verkligen är du, aktiva, vakna, kännande du, mm. det är ju bara att försätta dig i en kontext där du lämnar plats för idéer att dyka upp. Okej. Okay. Så, du vet, försök att inte tänka på en blå hammare och så är den där. You're not in charge. Nej, det är nej. inte du som stämmer Även i ett sånt tillfälle, säger, tänk på vad du vill. Ja, jag tänkte på eh, Bruce Willis i första Die Hard-filmen, hans vita linne. <laughs> det var ah. faktiskt det jag tänkte på var någon jävla anledning. Yeah, yeah. Ja, det tänkte jag på. Men om jag backar lite. Hur... Ja, det, det dök mest upp. Nej, nej, jag tänkte på det för att jag tänkte på DVD-fodral. Okej, okay, men den tanken. Hur var det att tänka på den? Även den bara dyker upp. Det kan ja, komma en ja, ja. serie av grejer som dyker du, du, upp. Där du får se mellan processerna. Men det är mest svar som levereras till dig, på samma sätt som syn bara levereras till dig eller, eller att du, vet, du kan nudda en varm spisplatta och du rycker undan först och får veta det sen. Det händer så mycket som du inte är med på och tankar är en av de grejerna. Mm. Och här är vi då farligt nära att knäcka oss in i det som är egodöden. E e e som är alltså insikten att det här som känns som ett du som sitter och tänker, 100% en illusion, finns inte överhuvudtaget. Det du är, är upplevandet av tänkandet endast. Ja, okej. Okay. Ja. Du, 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 du är inte, du är inte det, du är inte... Det finns inget centrum till medvetenhet. Det finns ingen mitten av medvetenhet där du sitter och, och är medveten. Du är medvetandet självt. Right? Ja, men visst. Det är väldigt okay. svårt förmedla med ord. Det är det här meditation går ut på väldigt mycket. <laughs> och och <får laughs> känslan för det. Men nog är det mest imponerande med medvetandet just upplevelsen och inte tankarna som man tror sig tänka. Mm. Eller liksom, jag, jag tänkte annars. Så det, alltså för, för just det här med medvetande är ju en av de jobbigt liksom svårtangerade frågorna mm. om, om världen. Liksom. Mm. Det, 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 den är på sätt och vis svårare än fanns det i en början. Mm. För medvetenhet känns inte ens som att den spelar i samma domän Mm. som resten av fysikaliska ting. Mm -hmm. Men ack fan så finns den där ändå. Ja, ja, ja. Och det är det som är så irriterande. Ja. Universum hade märkt att väldigt mycket sens om medvetande inte fanns. Ja. Men det gör det. det gör det. Och det är lite synd, för, för om, den, om den här teken med liksom att eh, individer inte finns, mm. skulle mynna ut i att medvetenhet inte heller finns och att det är en illusion, då hade det varit ja. löst. Lite ah, grann. – Ja, okej. Okay. Ja, ja. Men, Men det gör det ju inte överhuvudtaget, vilket är väldigt jobbigt. Nej. Så, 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 så det, det, det bara det, det enda man får ut av det är att okej, okay, mina tankar är inte mina egna. De finns mm. där vare sig jag vill det eller inte. Mm. Men ens medvetande, det är fan mig ens egna ändå. Alltså, ja. Det finns och man känner det och det är ett helvete. Ja, – Ja. Förutom att det inte är ditt egna, för det finns inget ditt? mm Okej, okay, visst. Det är, lite, det är lite pre det. Det... det eh, känslan att det är ditt, är bara, det är bara ett tick in i den här lilla illusionen. bitte bitte kort steg. Mm. Det, ja. Det, det är en väldigt svårförmedlad grej, men... Eh. Ja, det det, det... det är helt klart en sån här grej som... Fan, man skulle vilja nå stadiet av att inse detta. På djupet, ja. någon gång. Knak. Knark. Knark. <laughs> knark är sättet. <laughs> ja, men, Eller meditation men, men då. Det, det, det tar längre tid. Det är inte YouTube Shorts-varianten. Och, och, och knark är inte... Garanterat insiktsfullt heller. Ja, men det, det, det är garanterat falskt. Till och med. Nej. Uh, jag kan framställa saker med knark som uppenbarligen är falska. Och, alltså, att manipulera sin hjärna med externa verktyg mm. för att den ska börja tänka i andra banor... Mm. Det, det, det är coolt att det går, men det, det, det är inte... Det, det, det sjuka är att man kan komma till den här insikten genom att låta hjärnan arbeta i fred, mm. utan några externa påverkan. Mm. Uh, och... Uh, så här, va. Så här. Saker du observerar, mm. de alignar inte alltid med verkligheten. Mm. Men de gör det fan mycket bättre när du inte är påverkad av knark än när du är påverkad av knark. Mm. Ja, jag lyssnar. Ja, jag är lite ledsen att det inte kommer ett instämmande mm. ah, i Ja, okej. Okay. Men... Jag tror inte du det. Nej, men, men då, ja, då är det poänglöst liksom. Nej, men låt oss säga det. Och då? Så, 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 så visar det sig att hjärnan är bättre på att luska ur sanningen när den får jobba själv? om den, mm. när den jobbar själv, mm. kan mm. få reda på mm. att individer inte finns, Just det, ja. Yeah. Så, så är det en kraftfullare övertygelse om att individer inte finns, yeah. än om den skulle luska ut det under påverkan av knark. Okej. Okay. Um. För, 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 för så, uh, the, the dorm room argument då, va? Uh. Uh, om, om din hjärna kommer på att ditt medvetande är en illusion, uh. hur vet du att det inte var en illusion? Ja, uh. uh. Och ditt medvetande, eller din individ, absolut finns. Yeah. Just det. Alltså... Jag, jag håller inte med. <laughs> <laughs> Vad av sakerna jag just sa? All alltihop? <laughs> <laughs> jag vill bara att du ska veta att jag är emot. Jag kommer stånga dig som Nej. Men... Jag menar att Eh, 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 säga, vi pratar om eh, psilocybin eller, eller, eller LSD sannolikt. I dem. Mm. Är det, ja, det är micken. Oh, jag trodde det var ett kryp på mig. <laughs> Oj, nu stängde jag kanske av den. Stängde jag av den? Uh, det gjorde du nog. Prova. Ja, det ska nog funka. Jag kan på. du prova att säga någonting? Hej! Ja, men kolla mm. vad bra den är. Uh, Okej. Okay. Um... Jag försöker hålla det kort igen så det är, är intressant. Då. Men, <clears throat> det, det knark kan visa dig då, det är ju att det finns en sorts upplevelse som du annars inte tar del av. Mm. Och så fort du upplever upplevelsen ja, ja, ja. så har du, den har förmedlat det till dig. Den har förmedlat en, en oifrågasättbar sanning till dig om att den här upplevelsen är möjlig. Känslan av att vara fri från ego finns. Just det. Just det. Och då, då, så, att, så att man... man får Igen, man får inte trilla in i den här väldigt naturliga känslan att sanningar, det är sånt som vi kan peta på och mäta. Och, och man, det, man trillar lätt in i det här med fysiska sanningar och, och att man, det är mer, finns mer verklighet när man inte är påverkad än vad det gör när man är det. Men det, det, är, olika, det, det är olika sorter, liksom, snarare, skulle jag säga. Mm. Så jag skulle, jag skulle inte alls disregarda det på det viset. Det skulle jag inte. Och jag skulle inte heller säga att det är bättre att ta sig dit utan det. Uh, men det är mer stabilt. Det är mer pålitligt. Det är mer, du, du kan fortsätta leva och bete dig i vanliga världen mycket, mycket bättre. Alltså, man har ju träffat folk som bara knarkar och som har de här... De blir lite spirituella. Men på något vis är det swing and miss för de gör ingen mer nytta i samhället. De är inte mer lyckliga och därmed pålitliga. Alltså, det är inget, de vann inget på det. De har bara lite med right, right. byxor och såna här äckliga träpärlhalsband. Och så. <laughs> Swing and a miss! Men det är inte det man vill åt. Till sist. Nej, nej. Så det är väl snarare det caset jag skulle göra mot knark. Ja, ja. ja. Kul, det var många samtalsämnen behandlade. Ja, är det klart nu? Nej, jag vet inte. Det är bara... Jag ska kolla, jag skrev upp några, eh, no några talking points som jag bara vill se till att vi har täckt alla, för vi har, vi har nog täckt en hel del av dem. Eh... <här> ja jag, jag funderar på hur mycket vi har besvarat en fråga som jag har kvar och vi har nog besvarat... <här> Håll käften! <här> Det var roligt. Ja. Ja. Nej, nej men... Uh... Men får jag fråga dig en grej då? Du som, som vanlig... Som en sån där lite mer klassisk artista. Ja, tyvärr alltså. V vad är din känsla inför att återintroducera religion? till, Säg Sverige då. Tror du att, tror att riskerna liksom är, är större än potentiella benefits? så Att det funkar ganska bra idag? Att man kan hitta sitt syfte i nej, arbete? Vi, vi, vet du vad? Whatever. Jag tror att DIY-divinity ja är precis rätt väg att gå. Aha, ja. Alltså, det kanske är att jag sitter här och är en sån här jävla datatekniker, men distribuerade system. <laughs> ja, ja, ja. Ist istället för att du har en påve som säger så här går det till ja. uh, och därför ska vi invadera det här landet. Nu har jag inte kanske påven sagt det, men alltså så här, religiösa ledare har lätt att, att använda religionen som ett argument för att bedriva krig. Mm -hmm. yeah. Och så får vi plötsligt ett helt kristet Europa som från början bestod av tusen olika religioner. Liksom. Yeah. Och i det så spalls det massa blod och förtryck. och så va. Mm. Men om alla har byggt upp en egen religion mm. Så, som funkar för dem, men så, som alla andra vet är hittepå. Mm. Och, och i, djupt in så vet även personen utövaren att det är på men det funkar för dem. och så ja. Det känns som det bästa sättet att fortsätta vara religiösa. Just det. Och ja. Jag tror nog på att vi, på, på det jag var inne på i början här, att, mm. att vi kommer inte undan religion. Mm. Det kommer yttra sig på ett eller annat sätt. Mm. Och om det är är genom konspirationsteorier eller eh, nationalism eller vad fan det än är. Eh, vi, vi hopplöst skapar berättelser mm. för oss själva mm. för att hitta syfte. Mm. Eh, uppenbarligen funkar det inte på helt individnivå för vi har folk som är, känner sig syfteslösa. Liksom. Mm. Mm. Så, så, så lite av eh, den här kollektivismen som religion också stod för mm. är nog värdefull. Men att göra det helt distribuerat Undvika i alla fall att få stora onda krafter organiserade. Mm. – Jättebra take, jag har inte reflekterat över det. Alltså, jag har bara tänkt på det som dogma versus icke-dogma, men det har du alldeles rätt i. Det är lite, hör jag lite Alexander Bard, eller? – Ja, du hör mycket Alexander Bard i detta. Ja, alltså, om något så är väl han min religiösa ledare. Liksom <laughs> <laughs> Och, och just hans eh, filosofiska verksamhet. Alltså hans, hans politiska verksamhet, är kanske, det kan man ju tycka vad man vill om. Liksom. Men, eh, men det är intressant... Jag, jag fattar inte vad han snackar om när han snackar sina religiösa grejer. Mm. Men ibland smyger in någonting som, mycket mycket sen, som är tillräckligt oavancerad för att jag ska förstå det. – Cool. Jag Jag vet faktiskt inte om, om det jag sa just nu var Alexander var det när du säger det. Det, det var mer en sån här LLM-respons. Det passade i sammanhanget så därför sa jag Jalmar. – okay, äh, Men det var, jag det var en bra insikt, tycker jag. Ja, men jag är inte säker på att det är Alexander Bard Jaha, ja, ja. Om det är din så är det ännu coolare. <laughs> Nej, det bra? Men, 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 men bara så att jag inte sitter här och, och säger det här har Alexander Bard sagt, och sa han inte det. Men det är många gånger under det här samtalet som jag har tänkt på Alexander Bard och, och hans religiösa takes. Till exempel detta med att vi kommer inte undan religion. Mm. Det är hans take, mm. det vet jag. liksom. Det har jag fått från honom. Att, eh, individualism och kapitalism är religioner. De fungerar mm. precis som reli religioner, men västlänningar tror att det är ekonomiskt system och, och individualism är en absolut sanning. Eller kanske politisk ideologi, jag vet inte ja. riktigt vart ja, den hamnar ja, men. Ja, det men de fungerar som religioner. Mm. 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 Ja. Lite dåliga i så fall kan man tycka. Ja. För de innehåller inte riktigt det som brukar vara nyttigt. I så hög utsträckning kanske. Nej, nej. och, och det, det, det är därför det kanske är bra att, att folk som du lyfter att vi behöver... Alltså, Med min enorma publik på dig och min morsa. <laughs> ja, ja, alltså, Om majoriteten av individualister och kapitalister inte inser att de är religiösa, mm. det kanske är dåligt för då får de inte i sig hela kostcirkeln från religion. <laughs> Men om man ger sig fan på att erkänna för sig att man är religiös, då kanske man börjar leta ja. efter resten av religionens ja, pusselbitar. Okej. – Roligt sagt. <laughs> <laughs> ja, verkligen. Ja. Om jag får råd också, innan vi rundar av, Och utmanar dig med en grej. Det kanske inte är så väldigt utmanande. Men det lät, det lät på dig nu lite som att din tolkning av hur religion ska funka är att eh, ja, jag vet att det här som jag håller på med inte riktigt är sant, men det funkar för mig, så då är det en, en tillräckligt bra sanning. Ja, ja, ja. Min, min poäng är att det är precis lika sant som någonting annat. Det är bara att man måste förstå att jag förmedlar här en sanning där ord inte räcker. Och orden jag tänker i mitt huvud till mig själv inte heller räcker, men jag är medveten om, om sanningen som ligger bakom. Så, så om man lägger sina offergåvor och så till en gud så är det inte så att man tänker att ah, jag gör detta, men jag, jag skojar ju bara för jag vet att den här guden inte finns på riktigt. Men det, det finns ett lager till där sanningen verkligen finns. Som är, är mer... Du, den går inte att beskriva med ord, utan bara, den går bara att beskriva med resultat. Mm. Så, och så fort man kliver upp en nivå och gör den här analysen att fast jag vet att det inte riktigt är sant jag håller inte med överhuvudtaget. Uggleguden som du donerar till för att klara din tenta, finns. Bara inte på det sättet som man vanligen menar när man säger finns. Det finns bara inte ett bra ord. Bra nog-ord. Det, liksom. det ska nog sägas att nog fan har jag fått bättre poäng på tentan tack vare Hacke <laughs> ja. <laughs> Ja, det, det var en gång jag pluggade här hemma. Jag satt uh, i mitt rum och, mm. och, och, och så pluggade jag inför en tenta om en vecka. Och så kom ut och så var det en jävla hackspett i ett träd strax utanför fönstret. <skratt> <Och> <skratt> ja, nej, men jag tror fan att jag pluggade lite mer den dagen tack ja, vare det. Liksom. Ja, ja, ja. Uh, trots att jag är fullständigt medveten om att hacka hackspett inte finns när jag får säga så. Ja visst, ja ja visst, ja. Och, och, och detta är ju väldigt oklart för folk som inte vet vad vi pratar om just nu. Men, ja. men, men vi, vi, vi går datateknik på Chalmers och där är eh, vårt skyddshelgon, Du vill säga den som ser till att vi vinner på tentor, det är Hacke -Axbet. Ja, det kanske var de orden vi skulle runda av Det är väldigt roligt. Ah, shit. Ja, det var Oh, det skulle nästan kunna bli en titel oss nu också. Vi måste börja be till Hacke så här, liksom. en Hacke Hackspett we trust. Mm. Ja, det är skitbra. Ja, vad bra. Tycker jag med. Säg ett outro. Ska jag göra det också? Jag hade tänkt att vi redan har tonat ut med svart. Men okej, okay. om ni tyckte att detta var intressant så kan ni. Söka hjälp på telefonnumret ni ser på skärmen nu. <laughs> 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 uh, uh... Men, men, men oavsett om ni tyckte att det var intressant eller inte, ni, det, det, det är ju ett, det, två människor som har och lyssnat hela vägen hit. Ja. Ni tror ju fan i att detta är intressant. Så, så i beskrivningen, jag vet inte riktigt hur det funkar på Spotify, men i alla fall på YouTube så, så finns det en länk till Gustavs blogginlägg och dit kommer det då ytterligare fem. Ja, det stämmer. Så gå in och kolla lite på hans blogg ibland och, och läs detta första blogginlägg. Det är bra jävla blogginlägg för det är roligt och så finns det intressanta poänger där också. <laughs> wow, vilken minst. <laughs> vilken pitch! <laughs> och det finns en poäng tror jag. <laughs> Just det, det är, jag har till och med köpt domänen ö.se Så gustavengström.se. Wow. Yeah. Och, och, och det är den... Eller, eller liksom det, det är bloggen. Det är bloggen? Ja, ah, ja. Vad för mer då? Min outro är auto. Ja, det är bra. bra. Ja, nu ja, det, det ska jag flytta på lite.